hjärtligt välkomna tillbaka till Rask med Magmys Nissen. Vi gör så här, vi gör en liten deal du och jag. Jag får Formel 1 Magmys nytt. Det här Magmyset. Nu hoppas jag att ni vet. Ditt jävla tjat om Magmys och allt det här. Men vet du vad? Jag har Magmys. Men självklart, jag ställer upp på en live. Kanske till och med två. Kamma till dig, ta på dig en klocka och ett armband och en skjorta och lukta gott och se fräsch ut. Vi sätter igång på en gång. Nu kör vi! Sida vid sida, tillsammans rockar de på. Bajsbaronen och Micke, lika CP båda två. Men det är inte trollen som har CP-hjälm på huvudet, eller som älskar att steka på en bajskorv. Era Youtube-mikrofon sida vid sida, båda med hjälmen på. Dunderbajset och magmysan, oj hur det kan gå. Men det är inte tjock-tv som är brak-cp i huvudet. Stora idol, fuck off. Du kommer inte på någon magmys. Man hör ju, det här kommer inte bli någonting överhuvudtaget, jag lovar dig. Skepp och hoj. Här var det skoj.